Hej! Nu förbereder jag för att attackera svamp och mögel innan det blir ett problem. Välkommen till Trädgårdshacks med Gardner. Nu i Skåne är det den där fantastiska perioden liksom från midsommar någon vecka. Allting bara växer, allting är härligt och grönt och frodigt. Och sen i mitten på juli när det gulnar lite så kommer alla problemen. Bladmögel och mjöldagg och ja, de här svampsjukdomarna. Trist, så ser det lite trist ut. Men jag kan förmildra det och ibland slipper jag det om jag tar till ett vanligt ogräs. Nämligen åkerfräken. Så jag rensar ur det här i mina bäddar där jag ibland har det. Eller så går jag bara ut på åkerkanten och tar lite. För det här innehåller nämligen mycket kisel. Och kisel har visat sig i tester att det hindrar faktiskt mögel och svampsporer från att liksom ta sig in i växten. Kiselet liksom letar sig in i det där yttersta lagret, liksom nästan huden på blad och stammar. Det lägger sig där som en skyddande hinna så att svamphyferna, de små trådarna, inte kommer in i växten. Det är i alla fall tesen. Och det verkar funka ganska bra om man visar tester. Man tar en rejäl näve sånt här i en kastrull, på med lika mycket vatten, låter det koka typ 10 minuter. Sen häller man upp det på en petflaska och så skruvar man på ja, någon sån här liksom pump från något rengöringsmedel. Och sen sprayar man sina växter och bladen där man vet att det brukar bli bladmögel eller mjöldagg. Man kan även spruta jorden, man kan även vattna med det. Fantastiskt! Lycka till!